kundtillfredsställelse, ser ni den? Ja. Omedvetna behov, uttalade behov och grad av uppfyllelse, underförstådda behov. Svåra ord, jättesvåra ord. Omedvetna behov, det var ju det här han pratade med om, att han säljer bilar fast han inte säger att de bara säljer en bil, de säljer någonting annat. Det omedvetna behovet. Ja, jag ska köpa en kofta. Men jag kanske inte behöver veta allt om den, utan jag vill bara ha en kofta, eller hur? Uttalade behov då? Är det någon som kommer på, vad kan det? Uttalade behov. Någon som vet? Tamir, vet du? Uttalade behov. Nej. Någon annan? Nej, det är svårt. Det är någonting som man verkligen berättar. Hej, jag ska ha en grå kofta och den ska vara lång. Ja, då vet jag ju precis. Ja, den här tar vi. Då är det den. Ett uttalat behov. Underförstådda behov. Där har vi det här med som Fadil pratade om. Det här att man personlig relation, att man vägleder till exempel. Vi ska ha en kollega som kan hämta ett grej, men det gör inget.